där. Så kan du få sitta där fram och filma spöter. Kolla på sista kanten här. Nästan vägar den också. Det ska du ha hål? Nej, jag tar den här. Nu ska bara låta trötta sig. Du ser, du sitter bara en liten... Nej, jag kan hålla själv lite. Jag vill filma bara. Det är den största jag tagit i alla fall. Nej. Man skadar dem och tar för mycket med hågen. Jaha. Man ska ju ändå inte äta dem så. En viss jävla. Där släppte kroken oss. Jag tror det. Vad ska vi säga här? Vill du ta fram den bågsäcken till mig? Jag visar, du kan... Den blåda, bara fortsätt att filma. Tackar. Du håller den ena änden. Det är tjock, det var. Ja, den är faktiskt lite tjock. Ja, lite över 6 i alla fall. Mm. För fan. Ja, den måste ju vara över meter. Jag ska säga här hur vi kan mäta. Jag vet inte fan vad jag gjorde. Där är skärpen. Och så tar jag en blodmarkering på huvudet där. Så grov den är. Mm. Ja, så när du får stora någon gång, ja, så försöker du kolla dem så de får vatten i älarna till de börjar vilja simma igen. Ofta en sån stor tar på sån litet drag. Ja. Men det var det så jag tog allihopa. Ta och filma dem när de hänger där ute och rubblar måste. Så jag måste man ser knappt dem. Jag ser inte vad det ska vara. Nej,
Ja, stoppa filmen. Ja, jag ska stoppa filmen.